Hejsan! Nu tänkte jag vi skulle ta och titta lite grann på iterationer. Iterationer har man ju för att utföra någonting flera gånger om i programmet. Och vad det gäller C så finns det i C tre stycken olika varianter att använda sig av när man ska iterera någonting. Det vill säga att man har en stycke kod som man vill utföra flera gånger. De tre varianterna vi har att välja på är for-loopar, det är while-loopar och do-while-loopar. Så jag tänkte att vi skulle ta och titta på de här tre varianterna av iterationer och se vad vi kan få fram för något. Redan nu kom jag på att i det här programmet vill jag använda svenska tecken. Så därför tar vi och inkluderar lokale.h. Och säger set lokale. LC all betyder att för alla varianter ska vi använda Swedish som lokal. Och då får vi då svenska tecken, det är det som vi får med den där. Svenska där, nu har vi då fixat så att vi kan använda våra svenska tecken. Och om vi börjar med att göra en vanlig enkel for-loop så ser den ut på det där sättet. Vi har tre komponenter i en for-loop. Den första komponenten är ett initieringsvärde. Om vi gör en vanlig loop så kan vi använda variabeln i att loopa på. Då får vi då deklarera den här variabeln i till att börja med. Första som finns här inom är initialiseringsvärdet. Det är det som vi ska starta på. Vi börjar att räkna på 0 och sedan ska vi hålla på så länge i är mindre än något maxtal. Så vi får definiera maxtal som 10 till exempel. Och sista delen i den här for-loopen är förändringen. Den här for-loopen säger det som så att vi börjar att sätta variabeln i till 0. Mellan varje iteration så ökar vi i med en etta. Och när vi har gjort det så kollar vi villkoret. Så här har vi de tre komponenterna då som ingår i en for-loop. Initieringsvärde, kontroll och förändringsvärde. Vi börjar räkna på 0, håller på så länge i är mindre än max och mellan varje iteration så ökar vi i ett steg. Och det som då kommer att itereras är det som finns inom blocket vi har här. I det här fallet så är det bara en rad i vårt block, men allt som finns inom de här målsvingarna kommer då att itereras si och så många gånger. Vi kommer att utföra de satserna si och så många gånger. Det jag vill skriva ut här på skärmen är vad i är och sen är jag klar. Iteration nummer och så vilken iteration som vi nu håller på med. Första varvet som vi kör så kommer i att vara 0. Det vi initierar i till, i är 0. Så vi kommer att skriva ut iteration nummer och så har vi variabeln i som vi kopierar dit och vi skriver ut iteration nummer 0. Sedan kontrollerar vi villkoret. Är i mindre än max? Ja, 0 är mindre än 10. Så än så länge kan vi göra kvar loopen och vi ökar i till en etta. Och skriver ut iteration nummer 1. Därefter kontrollerar vi villkoret. 1 är mindre än 10, så vi ökar i till en tvåa. Och skriver ut iteration nummer 2 och så vidare. Efter det där är klart har vi förhoppningsvis skrivit ut 10 stycken iterationer på skärmen mellan 0 och 9. Vi testar. Precis. Iteration nummer 0, iteration nummer 1, 2, 3 och så vidare upp till 9. Så den här for-loopen gör ett visst uttryck 10 gånger. Det får bli vårt första exempel på en for-loop. Jag tänkte vi kan ta ett litet exempel till. Jag tänkte vi skulle ta och skriva ut alla
utskrivbara tecken på skärmen också. För att göra det så vill jag då iterera mellan, jag vill iterera alla bokstäver som finns. Låt oss säga att vi tar och skapar oss en unsigned char-tecken. Så vi skapar oss en variabel som vi kallar för tecken som är av typen unsigned char. Och sedan ska vi då loopa på det här tecknet. Vi börjar med att sätta tecknet till 0 och sedan ska vi loopa upp så många tecken bara finns. Tecken är lika med 0 får bli vårt initieringsvärde. Vi vill hålla på och loopa så länge tecken är mindre än det största tecknet som finns. Det största tecknet som finns, ja, det ligger ju precis som vanligt lagrat i den här filen limits.h, så vi inkluderar limits.h. Och i limits.h så finns det en konstant som säger ucharmax. Ucharmax är en konstant som är det högsta tecknet som vi kan skriva ut, nämligen 255. Så, för varje iteration så vill vi öka tecken 1. Så vi skriver ut tecken nummer 0 och sen tecken nummer 1 och 2 och 3 och så vidare. Så, vi skriver ut. Jag vill skriva ut tecken och så vilket nummer det har och så vad tecknet är. Så vi skriver tecken och så vilket nummer det har och sedan vad tecknet är. Och så ett nyradstecken på det. Det blir fina grejer det här. Nu ska vi skriva ut siffran vi håller på och loopar på och den siffran är ju tecken. Och efter tecken ska vi skriva ut själva tecknet, vilket också är tecken. Här skriver vi ut en digit och då skriver vi ut tecken som om det vore en siffra. Här skriver vi ut en character och då skriver vi ut tecknet som om det vore en character istället. Som vi vet så finns det ju en kraftig koppling mellan tecken och siffror därför att de 127 eller de 255 första tecknen har ju en viss korresponderande siffra. Vi tittar hur det här ser ut. Massa text skrivs ut på skärmen och vi kan väl gå upp till början och ser att vi skriver ut tecken 0 är inget, tecken 1 är en glad gubbe och så vidare. Tecken nummer 10, ser ni, här blir det något konstigt. Tecken nummer 10 betyder nyradstecken. Tecken nummer 12, ja, här blir det också lite konstiga grejer. Så här har vi då listat ut de 255 tecknena. Tecken nummer 65 till exempel är stora A i alfabetet och tecken nummer 97 är lilla A. Går vi framåt i den här listan, om ni kommer ihåg så skriver vi set locale Swedish, vilket gör att vi får som till exempel tecken nummer 246, ett svenskt ö. Så där, nu har vi då gjort en annan loop och den här loopen gick då igenom alla tecken som finns och skrev ut dem på skärmen. Tänkte vi skulle ta ytterligare ett exempel på en for loop. I det här fallet så tänkte jag vi skulle ta och göra en loop som slumpar fram ett tal. Vi använder här variabeln i för att loopa på. Vi börjar sätta variabeln i till en nolla. Och sen ska vi hålla på max stycken gånger, det vill säga 10. Och det vi vill göra i den här loopen är att slumpa fram ett tal. Vi tar och skapar oss en variabel tal. Och nu är det två rader i den här så därför behöver jag måsvingar för att visa var mitt block börjar och slutar. Jag ska slumpa fram ett tal. Och tal slumpar jag fram genom använda funktionen rand som randomiserar tal. Rand vill veta
modulotecknet för att kunna säga hur stort ett maxtal skulle kunna vara. 1000 är ju som sagt inte ett vackert ord att ha i kod, så vi skriver en define istället för ett visst maxtal. Så vi definierar maxtal som 1000. Så, nu bör alltså tal innehålla ett slumpat tal någonstans mellan 0 och 1000. Och det talet kan vi skriva ut. Nu slumpade jag fram, och vilket tal det nu blev som blev framslumpat. Och så ett nyradstecken på det där. Ska vi titta på det där? Det som då händer är att vi använder en for loop som slumpar fram tal. Den slumpar fram 10 stycken tal någonstans mellan 0 och 1000. Eftersom vi hade två rader i vårt block så behöver vi alltså måsvingar för att visa var någonstans det här blocket börjar och slutar någonstans. Nu har vi tittat på for-loopar som är antagligen den mest använda formen utav iteration som vi har i C. En annan variant av iteration är en while-loop. While-loopen skriver man på det sättet att du skriver while och ett visst uttryck och därefter blocket som man har tänkt att testa på. Det jag vill göra nu är en while-loop som skriver ut en text på skärmen och frågar om man ska skriva ut den igen, och så håller den på så ända tills man knäcker och inte vill ha fler tecken på skärmen. Så vi kan säga så länge tecken inte är lika med nej. I sådana fall så skriver vi ut på skärmen. Detta var kul. Ska jag fråga igen? Så kan vi då använda ja nej som svarsalternativ där. Så får vi hämta in om man vill göra det här igen. Det är en character som vi hämtar in. Och sparar det adressen till tecken. Och sedan så gör vi det här en gång. Vi skriver ut, det här var kul, ska jag fråga dig igen? Så man svarar ja eller nej på den frågan. Och sen håller den här på tills man svarar nej på den frågan. Med scanf hämtar vi in tecknet och sparar undan det där. Och sen så kollar vi det här tecknet. Observera nu att jag skriver inte bara procent C, jag skriver mellanslag procent C. Det gör det att vi tar bort eventuella skräptecken som kan ligga kvar i tecketbufferten från eventuella tidigare inmatningar. Det är en liten stabilitetsgrej. Vi testar. Detta var kul. Ska jag fråga igen? Ja! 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 Eftersom vi bryter den här while-loopen när man trycker nej, så fungerar det ju naturligtvis att skriva någon annan bokstav än bara ja. Vi kan skriva vilken bokstav som helst och det kommer fortfarande att bli alldeles strålande tills dess att vi skriver nej på den frågan. Då avslutar programmet. Så, en while-loop var det där. En while-loop gör någonting ända tills ett villkor inte längre är uppfyllt. Och det villkoret vi testar på är att tecken inte är n. While tecken is not n så utför vi det här. Så länge som tecknet inte är n så fortsätter vi. Det var while-loopen det. While-loopen är en tämligen vanlig loop också. Och nu kommer vi till den sista varianten av loop. En så kallad do-while-loop. Den skriver man på det här sättet. Do något while ett villkor, och glöm inte semikolonet där nere. Skillnaden mellan en while-loop och en do-while-loop är att en do-while-loop alltid utförs minst en gång. En while-loop kanske aldrig utförs, men en do-while-loop den gör vi som sagt minst en gång.
Nu vill jag att vi ska slumpa fram ett tal och så ska vi skriva ut talet och sen ska vi fråga om man vill fortsätta att slumpa ut fler tal. Så man ska alltså bli frågad om man ska slumpa fram fler eller inte. Så det som vi avbryter loopen med här är svaret på frågan om tecken inte är noll. Vi ska alltså hålla på och fråga efter slumpade tal så länge tecken inte är noll på den här. Först och främst ska vi slumpa fram ett tal. Det gör vi på samma sätt som vi gjorde förut. Vi använder funktionen rand och slumpa fram ett tal som är som störst maxtal. Sedan skriver vi ut på skärmen. Jag slumpade fram ett visst tal. Och det talet är tal. Och sedan ställer vi frågan om man ska slumpa ett till eller inte. Ska jag slumpa ett till? Man kan då svara ja eller nej på den här frågan. Vi som programmerare vet ju att det är bara en som faktiskt spelar någon roll. Och så hämtar vi in svaret på den där frågan och sparar undan det där tecknet i adressen till tecken. Eftersom jag nu slumpar saker här så behöver vi ju som bekant använda den här funktionen. Den där funktionen ser ju till att sparka liv i slumpgeneratorn. Om vi inte skriver det där så kommer vi hela tiden att slumpa på samma tal så att säga. S-rand är den funktionen som sparkar liv i slumpgenereringen. S-rand vill veta någonting som indata, någonting som den ska kunna ha och bygga slump på, om man säger så. Som indata ger man den nästan alltid time 0. Time-funktionen kommer att returnera antalet millisekunder sedan en viss tidpunkt. Om vi berättar indata 0 så kommer denna tidpunkt att vara 1 januari 1970. Så time-funktionen returnerar antalet millisekunder sedan januari 1970, det vill säga ett jättebauta heltal, och det blir strålande för S-rand att slumpa på. Åter till do-while-loopen. Vi utför någonting så länge tecken inte är noll. Vi ser om det där fungerar som tänkt. Adressen till tecken, mycket riktigt, adressen till tecknet ska vi skriva, inte något annat. Jag slumpade fram 894. Ska jag slumpa ett till? Ja! 757. En till. Den kan vi hålla på nästan hur länge som helst. Och precis som tidigare så behöver vi inte skriva just J eller N, utan vi har ju skrivit programmet så vi vet mycket väl att alla tecken utom N gör att vi kan fortsätta den här. Men när vi trycker på N, då slutar det hela. Sådär. Så det var ett litet exempel på de varianterna av iterationer som vi kan använda oss av i C. Och jag hoppas att ni tyckte det var lärorikt det här. Tack för mig.